konsten att planera och hålla ett tydligt och tekniskt hållbart videomöte. Det handlar denna kurs om. Men den handlar också om hur du kan göra mötesdeltagarna trygga med tekniken. Varför alla ska ha webbkameran på och hur du kan undvika att deltagarna multitaskar under mötet genom att kolla mejl eller fixa med annat. Jag heter Josefina och jag håller ofta i videomöten både med externa mötesdeltagare som är utspridda i landet men också interna mötesdeltagare som alla arbetar hos oss men som inte bör eller kan resa till kontoret för ett möte. I den här kursen ger jag dig mina knep för att lyckas med ditt nästa videomöte.